av tjejerna i klassen är vänsterhänta. 15% av killarna i klassen är vänsterhänta. Hej, jag heter Ylva Modig. Jag är förstelärare i matematik här på Engelbrektsskolan. Vi har hållit på med matematik sedan 1993 här, men sedan 2011 så heter den spetsutbildning i matematik. Det är Skolverket som har arrangerat den här utbildningen och den är placerad hos oss. För att söka till spetsutbildningen behöver man ha lägst betyget B i matematik som julbetyg. Och det är jättemånga som söker till oss och det tycker vi är jätteroligt. Vad är då så speciellt med spetsutbildning i matematik? Jo, man läser matematiken kanske lite fortare än vad man hade gjort i en vanlig grundskoleklass. För att man har förmågan att ta till sig matematik enkelt, man har lätt att lära och man tycker att det är roligt. Kort kan man sammanfatta att man läser grundskolans matematik på ett år. Så våren i årskurs 7 kommer man att skriva nationella prov som motsvarar årskurs 9:s nivå. Efter det så påbörjar vi gymnasiekurser i matematik. I årskurs 8 kommer vi läsa matte 1c på hösten och matte 2c på våren. I årskurs 9 kommer vi läsa matte 3c. Behöver man läsa fortare än så eller en snabbare takt så brukar vi försöka lösa det. Men de allra flesta elever håller ungefär den takten. Vi tycker att det är jätteroligt att samarbeta med andra skolor. Våra elever läser sin matematik delvis nere på Norra Real och får också gymnasiebetygen utskrivna från dem. Under terminerna har vi också samarbete med Mativation som kommer hit och fördjupar matematiken på ett lärorikt och lekfullt sätt. När Mativation kommer hit så brukar de oftast samla eleverna både här på skolan men också gå till exempel till KTH och använda sig av KTHs lokaler. Vi brukar fördjupa oss i matematik. Oftast brukar det handla om ett avgränsat område i matematik. Mycket av Mativations arbete går ut på att eleverna själva ska känna att de blir så säkra på det här området att de sen kan gå till andra klasser och visa vad de har lärt sig och hålla minilektioner. Det brukar vara jätteuppskattat bland eleverna att få göra det här. Mativation har också haft mattehelger där man bjuder in elever från hela Sverige. Och fortsättningsvis när eleverna slutar årskurs 9 och börjar på gymnasiet så brukar de bli tillfrågade att kunna arbeta som lärare för grundskoleelever och dessutom få betalt för det. Så här, en vanlig mattelektion sitter vi inte alltid och räknar i boken. Undantagsvis skulle jag säga att vi räknar i uppgifter. Många gånger kan det vara att vi har ett matteproblem som vi först tänker på själva. Sen jobbar vi i smågrupper och funderar på hur kan vi lösa det här. Och så tar vi det tillsammans i klassen. Där vi hjälper varandra att hitta nya sätt att lösa matteuppgifter. Man kan oftast lösa samma uppgift på så många sätt. Men det blir väldigt... Jag vet att många elever på mellanstadiet har upplevt att det har varit ganska ensamt att sitta med någon högstadiebok och räkna. För läraren har kanske inte alltid haft tid att ta hand om elever som är som man själv. Att man har passerat mellanstadiets matematik. Vi försöker lära oss av varandra och utnyttja att vi är många som kan väldigt mycket matematik. Men att vi utvecklas tillsammans. Glädjen att räkna matematik tillsammans går inte liksom att... Det finns ingen bok i världen som kan ersätta. Jag vet att föräldrar och ungdomar som ska söka spetsutbildning brukar ställa några frågor som återkommer varje år. Och tre av dem tänkte jag besvara idag. 1. Kan man få undantag från betyget B? Nej, det kan man tyvärr inte få. 2. Finns det gamla prov att träna på? Nej, det finns det inte. Att göra antagningsprovet till spetsen är det absolut svåraste provet jag gör under hela året. Det ska vara inte vara svårt språk, det ska vara lagom nivå. Det tar väldigt lång tid att göra ett bra spetsprov. Så därför har vi en liten provbank med frågor som vi har upparbetat efter årens lopp. Så de vill vi helst behålla själva. 3, en vanlig fråga, får man se sitt prov efteråt? Ja, det får man, men inte förrän man slutar årskurs 9. På avslutningsdagen i årskurs 9 brukar vi titta på de antagningsprov man gjorde i februari i årskurs 6. Och vi brukar ha jätteroligt, men inte förrän dess. Jag tror nämligen inte att man behöver
man gynnas av att veta att jag blev först antagen eller sist antagen i mattespetsen. Utan är man antagen så börjar man om och har samma förutsättningar som alla andra. Och däremot så vet jag att det är väldigt roligt att titta på sitt antagningsprov sen i nian. Vi skrattade gott i våras när vi tittade på det. 3 år senare.